Om du är en YouTuber och du vill lyckas, det vill säga slå igenom, så måste du se den här videon. Jag menar det. Välkommen till Tony Stars Elegans, som hjälper dig bemästra social media varje morgon klockan 7. Hej och välkommen till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig bemästra social media idag. Så att, sub for sub, det är dagens ämne. Och jag ska berätta min historia i någon annan video. Den här videon vill jag mer bara berätta baserat på mina kunskaper, baserat på min erfarenhet, flera år på YouTube. Sub for sub funkar inte. Först och främst är det viktigt att förstå att sub for sub är inte olagligt, men det är emot YouTubes policy, vilket innebär att om du gör sub for sub tillräckligt ofta så kommer YouTube stänga ner din kanal. Jag säger det här av personlig erfarenhet av det här. Okay? Jag hittar inte på, det är ingenting jag bara säger. Jag har upplevt att YouTube har tagit bort min kanal för jag har gjort sub for sub. Men som sagt, jag ska göra en video om det i ett annat tillfälle. Idag vill jag bara förklara att även om sub for sub inte hade varit olagligt eller olagligt emot YouTubes policy, hade ändå inte funkat. Och jag ska förklara varför. Det är för att YouTube-algoritmen, den ser vad du håller på med för det första. Och för det andra, tänk dig scenariot här. Okay? Du går runt på YouTube och du ber folk prenumerera på din kanal. Och du säger, om du prenumererar på min kanal så prenumererar jag på din. Okay? Vad du gör här, det är att du prenumererar på en massa kanaler som du inte tittar på. Och du får folk att prenumerera på din kanal trots att de inte alls är intresserade av din kanal. Och i slutändan, vad som kommer att hända, det är att YouTube känner av att aha, den här personen har 100 prenumeranter, men ingen av dem tittar på hans videon. Det måste betyda att hans video, eller hennes videon, är väldigt dåliga. Är du med på vad jag säger? Så det gäller inte bara det här med sub for sub, okay? Det kan man diskutera också i andra sammanhang. Men bara det här att få folk att prenumerera på din kanal utan att faktiskt vilja prenumerera på din kanal, det är inte alltid en fördel. Okay? Så det är därför jag personligen har slutat med att säga det här, prenumerera på min kanal. För att det kan förstöra det för mig i slutändan. Om jag inte ber folk att prenumerera, så oavsett hur många eller hur få prenumeranter jag har, då kan jag åtminstone räkna med att de som klickade på prenumerera, de är faktiskt intresserade av min kanal. Är ni med på vad jag säger? Alltså att det finns en slags logik bakom det hela. Om folk prenumererar och de faktiskt gör det av egen vilja, då är oddsen att de kommer faktiskt fortsätta titta på din kanal. Till skillnad från en massa människor som bara har klickat på prenumerera för att du har bett dem att prenumerera. Så att det är en aspekt, och sen sub for sub i sig kan också orsaka ett annat problem i systemet, och det fungerar så här. Om vi säger att du är en gamer till exempel, okay, och du gör videon om Fortnite, eller vi säger Doom bara för ovanlighetens skull, okay? Du gör en kanal där du spelar Doom, för de som inte vet, Doom är ett gammalt skjut för att överleva spel. Du gör en Doom-kanal och du får en massa människor att prenumerera på din kanal som kanske bara spelar Fortnite. Okej? Okay? Då är de här visserligen kopplade ihop. Men om de här Fortnite-människorna inte brukar titta på Doom-videon, då kommer YouTube tänka, aha, okej, okay, vi ska visa de här Doom-videorna för andra människor som också tittar på Fortnite-videon. Och det kommer göra att de personer som dina videon rekommenderas för, de kommer inte klicka på dina Doom-videon. Vad du vill göra, du vill att Doom-människor ska klicka på dina videon. Du vill att Doom-människor ska prenumerera på dina videon. För det kommer göra att YouTube kommer att rekommendera dina videon om Doom för folk som faktiskt gillar Doom. Ett roligt namn. Så att vad du än gör, sluta med sub for sub, sluta med att få vem som helst att prenumerera, för det hjälper ingenting. Vad du vill ha är tänk så här, du vill hellre ha 100 människor som faktiskt gillar din kanal än 10 000 människor som inte gillar din kanal. Okej? Okay? Helt seriöst,
100 människor som faktiskt gillar din kanal är bättre än 10 000 människor som inte klickar på dina videon. Okej? Okay? Det är så YouTube fungerar. Det är så algoritmen fungerar. Så att vill du växa, sluta med sub for sub. Sluta rekommendera dina videon för vem som helst, utan fokusera på att marknadsföra dina videon till de som faktiskt kommer tycka om dem. Det här tipset kommer antagligen avgöra om du lyckas på YouTube eller inte. Helt seriöst. Avsnittet är slut, men upplevelsen är inte över. Klicka dig vidare till ett av många rekommenderade avsnitt. Men om du har någonting viktigare för dig just nu, glöm inte att prenumerera så att du inte missar framtida avsnitt som kommer varje morgon klockan 07:00. Detta är din uppväckning. Börja jobba.